I'm running. Ja. Jag kör. Ja, den här bilen då, den är en, från början en Ford 1937 som var med i en dödsolycka 1945 på julen. Och där var det så att den släpades till en Ford-verkstad i Danmark. Och sonen till ägaren av den här Ford-verkstaden, han var en väldigt duktig tävlingsförare. Ja. Så han lät alltså bygga en tävlingsbil på chassit. En karosserifabrik i Randers som byggde den här. Och han tävlade med den här mellan 1946 och 1952. Och han rankas som Danmarks bästa tävlingsförare genom tiderna. Han tog 13 danska mästerskap. Den här bilen tävlade han med från, som jag sa, 46 till 52. Och sen tävlade han med motorcyklar och midgetracer. Och även Formel 3 så småningom. Aha. Och vi hittade den här bilen för 9 år sedan. Och då har vi försökt nu återskapa den här, och jag har haft hjälp av väldigt duktiga hantverkare som har gjort en askstomme då, och sen är ju karossen i aluminium som är nytillverkad då, eftersom allt det gamla var så fruktansvärt dåligt. Och sen har jag då plockat ihop allting och renoverat chassit och det själv. Mm. Så att bilen blev besiktigad här i augusti förra året. Och nu tänkte vi skulle få njuta lite av det här som vi har kämpat med i 9 år då. Uh-huh. Att, idag så kom vi tvåa faktiskt här på Gärdesloppet i hastighetstävlingen i våran klass. Ja, ah, okej. Okay. Så det känns ju väldigt bra faktiskt. Så nu gratulerar. Man, ja, tackar. Så nu är man ju lite extra sporrad här också. Ja. Faktiskt. Och här har vi... Ja. Och jag, nu vill jag... Co-driven. Nu vill jag hem. Nu, hon vill hem. Ja. Co-driven vill hem. Hon ska sitta där i luckan till igen. Ja, men det var ju fantastiskt. Jag blir glad när jag hör sånt här. Ja. När sån här fin gammal bilhistoria får leva vidare och minne, hans minne lever vidare i genom bilen och historien kring det. Ja. Och det blir så tydligt för människor att de kan se bilen. Ja, jo. Och dig berätta. Ja. Ja, nej, men det är ju intressant tycker jag att man kan ha möjlighet att återskapa då en sån här gammal fin historia som det här handlar om. Ja, för att jag menar, det är ju, ja, det här är ju kultur, om någonting är kultur så är det ju här är otroligt fin kultur. Ja. Så att, ja, det känns bra. Ja, vad trevligt att du berättade det här och för kamerorna, för, för dem där ute i världen. Ja. De flesta förstår ju inte svenska, men... Nej. Och vi fick plats med det. Ja, 3 minuter. Ja, finns fortfarande sekunder kvar som jag kan ta koll på. Ja. Då backar jag ju bakåt givetvis. Jag fick inte med hela bilen. Nej.